Hej och passas igen från One Genomack. Välkommen ska just du där ha tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag som ni ser framför på skärmen så kör jag och Mr. Hyen en duo versus squad. Med den här gameplay så får vi över 34 kills. Så dra inte någon fet like för videon och dra också en kommentar på vilka youtubers mer ni vill se på min kanal. Och glöm inte bort att checka min musik och min X-Gamerick och två videos på dagen. Liksom hur grymt är det? Så dra en like på det. Dra en like på det. Så hörs och ses vi i nästa video. Vi drar igång igen och kör vi. Let's go. Nu kör vi. Vi har ett team här som det andra vid oss. En landar där borta. Den är svindåg alltså. Var håller det på? Har det bara hugger på allting? En noj. Och en till här. Knock. Knock. Knock igen. Nice, nice, nice. Vi äger allt. Vem är som oss? Ingen som oss. Vem är som oss? Får dem upp så sticker på en gång. Ja, boy. Kan eventuellt vara någon mer längre bak nu. Ja, nu är jag redo alltså. Vi tror fight alltså. Jag skarrar allting alltså. Du jävlar. Är det en dunderlåda? Ooh, nej, man får ju alltid pistoler i de hela lådorna. Varenda gång. Slå alltid. Ja. Nej, jag följer dit alltid. Med fula pistoler alltså. Fan vill jag det? Vad ska det till? De är så jävla dåliga. Vad tror du kommer hända i nästa säsong? Fan, det kommer ju bli din säsong då om det blir vatten, vet du? Ja, fan. Fan, jag vet inte, jag hoppas inte det är för mycket vatten egentligen. Jag tror hon kommer lägga till enchantade vapen, tror jag. Faktiskt. Tror du? Ja, tror jag. Det vore ju helt sick i så fall. Alltså, det är folk här framför mig. Helt kommer. Jag har 8 minus. Men jag är mot skogen. Ja. Alltså de har ju aldrig armor. Alltså vad är det här? Vad gör de ens? Går de bara runt och kollar liksom. Ja, kolla. De går ju bara runt och liksom och kollar hur miljön ser ut liksom. Det är två stycken bakom oss med. Inne i slöp. Fuck. Alltså vad är det här? Stil. Det är den sista här vid mig, ja. Det var inte de du såg, va? Nej. Det här är bottar, 100%. Det är 100% bottar. De måste vara bottar, alltså. Jag tror att bottar så heter jag Bengt. Det kändes som det var det, ja. Det är kanske det de lagt in, en massa bottar. Det är fallet så jävla dålig. Hela säsong 2 bara handlar om bottar. Ja, typ. Fan, en chans alltså. Då blir det ju obalanserat helt plötsligt. Tror du? Alla kommer kunna ha tillgång till allting. Jag tänker att liksom, du vet att man kan uppgradera vapen. Ja. Typ så tänker jag, att man kan enchanta dem så. Ja, okej. Okay. Ja, jag vet inte, kanske. Ingen aning. Finns det sånt i State World, tror jag. Ja. Man kan crafta saker, vet. Eller kan man det? Jag har ingen aning. Ja, har aldrig kört sig. Nej, inte heller. Vad fan, du bara sitter och gissar ju. Jag tror det är det. Jag har kört någon gång. Jag tror det finns där man kan just to be så fire skott och skit. Alla hatade svärden, så vi borde fan lägga till. Ja, lägg till en harpon, vet jag. Som one-shotar. Folk är svårt. Jag har helikopter nu, ja. Kommer till dig, ja. Ska jag röra? Är det fler då? Det där också. Nope. Hoppa in här, vet du. Så drar vi och tar dem hela dagen. Ja, men nerför dig...
Han dog. Nej, det är en till. Där. Så fick du. Let's go. Nu först kör vi. Vi tar först allt vi ser bara. Här också, här också, här också, här också. Han är vit. Nice. Jag ser dem, där borta. Kom, hopp in. Hopp in. Typ anfådda. Fan, jag kommer in. Push allt. Andra sidan, andra sidan. Där med, här också. Och umlås med. De har inga HP ju. Det är bottar alltså. Alltså det är bottar alltså, det är ju... Han är vit. Nej. Vad fan, cirkeln brorsan. Det finns en launchpad här. Ja. Yeah. Pushar de, han har fan min grappler. Det är så inte mer kiss brorsan. I himlen. Rätt i bomben, let's go. Följ efter dem, ja. Jag flyger efter det. Fan vad borde man stressa den som alltså. Jag landar bakom. Alltså det gillar mig alltså. Det här inne. Nice. Oh, jag vill ha grapplen alltså. Ta vet du det. Ta den här du. Jag springer på kill. Okej, okay, ta den. Jag hämtar den snart. Jag tog den nu. Jag skyller den själv, kommer resta mig. Ja, men det är aldrig rocket launcher. Jag klarar inte av det alltså. Asså? Jag springer mig själv bara. Har du launchpad? Nej, jag har inte det. Fan. Jag har vafan grapplar runt mig. har du vet det, har du rockets? Okej. Okay. Jag får ta borta. Är det allt? Droppade jag mina AR-skott? What? Jag har massor. Du springer dig själv och jag droppar mina AR. Nå, jag kommer med helikoptern nu, brorsan. Sa du inte att den inte var det? Jo, den var. Nej. Let's go! Vi ska få våra 30 bomber, brorsan. Let's go, guys. Vad fan är folket? Här! Vänster. Skjut inte på varandra! Sluta skjut på varandra, stopp! Jag knockade en! Knockade en från helikoptern. Han är låg här. Åh, oh, asså jag lasar allt brorsan! Det är ju askul! Chatten, klippa den snipen alltså. Uppe på kullen är det folk. Det är inte bottar, kan jag säga. Åh, oh, han är låg. Jag kommer pusha med min grappler alltså. Du är rätt ensam där uppe nu. Lugnt, han. Han är låg. Han är så låg alltså. Han är ingen bot. Som du sa. Åh, oh, han är vit, han är så vit, han är så vit. Jag tog... lite meds här nere. Ja, lugnt, jag pushar. Han är i busken, där. Ta helikoptern så kommer du. Han hoppar iväg, eller? Ja, han hoppar iväg. Han är i busken borta. Det är den här inne också. Här inne, för fan. Han är här inne. Kom, helikopter. Övervåning. Jag taggade han 50. Nice. Nice. Jag bara skjuter. Jag testar skjut på alla buskar och allting. Ey, vi måste pusha alltså. Vi måste ha våra 30 kills. Fan vilken landning alltså. Så snygg. En är i vattnet där. Där borta också. Jag ska jobba. Ta. De fightas ju, eller va?
Gör de? Alltså alla är vita, alla är vita alltså. Varför grappade jag inte för? I don't know, dude. Båda är så låga. Yes! Nice. Yes! Let's go! Jag måste heala mig alltså. Jag är så låg. Alltså, va? Hur fan tog den? Hallå? Hallå eller? Jag missar allting. Åh, oh, jag är inne här. Är ni kring någon kille? Nej, jag knockar! Jag kan heala dig. Lack ner. Hallå eller? Min sida, min sida! Rocket launcher rätt in i härligheten. Oh. Där ligger ju en knockad till vänster om dig. Ta killen. 31 kills, brorsan. Let's go! 30 bomben! Jag ska resta dig. Du hinner. Då måste vi en hög kvar där borta. Okej. Mm, okej. Jag har ligga sak till dig. Det är perfekt. Typ. Big chill och allting. Jag pannar inte riskera att vi förlorar. Man gissar inte du, jag fan 13 bara. 18. Helvete. Thank you dude. Där är han, han såg den mitten där. Jag har bara en guldig sniper. Jag vet. Men inga skott till den. Nej vänta, vi droppar. Här har du en AR. Jag kan droppa allting här borta. Jag kan droppa mats också. Thank you. Oh, om du hade satt den. Den där var sjuk alltså. Träffade 100. Nice. Alltså, fan många launch har han inte. Träffade igen 30. Yeah, yeah. Oh, yeah. Let's go! Oh my god alltså.